Kriget i Ukraina har förändrat Europas säkerhet i grunden och för svenska Saab betyder det rekordtillväxt och ett nytt ansvar att leverera avancerad försvarsteknik i en tid där hoten kryper allt närmare. Frågan är, hur ser Saab på det här? Vi har träffat affärsområdeschef Carl-Johan Bergholm här på Saab i Göteborg. Ja, men vi har en kraftig tillväxt. Vi har växt med över 20% de senaste åren. Och det är en tillväxt som vi inte riktigt ser avtar, utan vi kommer behöva fortsätta att växa för att möta de behov som finns. Så, tack så mycket! Ja. Tillväxten kräver mer plats. Därför öppnar Saab Surveillance nu en ny monteringshall här i Kallebäck för radarsystem, sensorer och ledningsteknik. Ja, men här står vi bredvid ett bra exempel på vad det är för teknik som är intressant idag. Det här är en extremt kompakt radarsensor. En radarsensor med en räckvidd på ungefär 75 kilometer som har förmåga att detektera alla typer av hot och rörelser. Hur små då? Drönare? Ända in till små drönare. Givetvis så påverkas vilken räckvidd du har. Den kan mäta in artillerigranater. Den kan identifiera var fientligt artilleri står någonstans och ge en inriktning för motbekämpning. Men den är framförallt extremt mobil. Det här är en kompakt radarmodul. Du kan installera den som det här bak på en vanlig bil, pickup. Vi gör också luftburna sensorsystem. Sensorsystemet till Global Eye, radarsystemet till exempel, som ska levereras till Sverige om ett par år, utvecklas och produceras här i Göteborg. Och ni har kunder både internt på Saab men också externt. Kan du ge en liten överblick? Nej, men vi levererar system både till Saabs stora plattformar, ubåtar, fartyg och stridsflygplan, men också direkt mot andra kunder internationellt där vi kan sälja sensorsystem eller komplexa integrationslösningar. Is it an aircraft or a vessel? Is it a bird or a miniature drone? Den geopolitiska oron har också fått Europas länder att tänka om. NATOs nya mål innebär kraftigt ökade satsningar på försvar, något Saab redan märker av. Ja, men jag tror att i Europa så ser vi nog väldigt mycket en tillnyktring nu ifrån att ha nedmonterat våran försvarsförmåga under lång tid. Med en väldigt stor tro att vi byggde säkerhet genom handel och sen den storskaliga invasionen i Ukraina så har man ju behövt ställa om det kraftfullt. Och här krävs det både mer industriell förmåga men också ökad kapacitet. Så det här understöds av de nya riktlinjerna för NATO att närma sig 3,5% ifrån att tidigare ha debatterat om när man möter 2%. Så det är en ganska stor omställning som vi ser. Den trend vi ser nu, jag ser den inte som kortvarig utan jag tror att både vi och våra barn kommer växa upp med det här säkerhetsläget. Det här kommer ta lång tid att sätta en ny säkerhetsordning och det är inte någonting som kommer gå över med en kortsiktig fred utan det här är långsiktiga processer som behöver bearbetas. Så det här är exempel på de ledningssystem som vi använder i våra antidrönarsystem som vi levererar nu. Samtidigt, hur förhåller ni till den här risken att kunderna börjar titta på civil teknik helt enkelt? Civila aktörer som erbjuder tillräckligt bra lösningar till ett lägre pris? Ja, men det kommer säkert vara ett bra komplement inom vissa segment. Jag menar, vissa saker kommer inte lämpa sig till att bygga en industriell förmåga som är så att säga uppbyggt kring de regelverk som försvarsföretag verkar under. Så jag ser nog att det här kommer komplettera sig. Sen så kommer vi ha, det är ju bara att vara realistiskt, när så här mycket mer pengar investeras i försvarssystem så kommer det komma nya aktörer. Och vi kommer se nya konkurrenter. Konkurrens gör oss bättre så det här är ju bara någonting som vi behöver förhålla oss konstruktivt till. En fråga om AI. Ja. Hur tänker ni kring AI och på vilken sätt kan AI hjälpa till att förbättra era ledningssystem och sensorer och allting? Ja, men AI, ifall man kokar ner vad vi håller på med så är det att generera data och processa data. Och här kommer ju AI vara en viktig ingrediens. Vi kommer aldrig kunna analysera tillräckligt bra om vi inte tar stöd av AI. Men det gäller att hitta en balans
både när det gäller säkerhet i de här systemen så att man förstår hur de beter sig, men också ansvarsfullhet. Så ansvarsfullt AI, att anamma tekniken och att göra det i en militär kontext. Med de den värdegrund som vi står för här i norra Europa. Det tror jag är en väldigt viktig dimension i det här. Ja, för hur gör man att hålla den så att säga, etiska linjen som ni känner er bekväma med? Nej, men vi har etiska riktlinjer för hur vi vill använda AI. Vi kommer alltid ha människor med i loopen, men vi försöker ge dem så bra beslutsunderlag som möjligt. Och vi försöker snabba upp processerna så mycket vi kan. Men att bara ha människor som processar data, det har vi passerat. Det kommer behöva teknik som stöttar de besluten. Annars så kommer vi vara för långsamma.